Hej hej och välkomna tillbaka till Maera. Hej hej. Idag har vi UFO med oss. Ja, ja. Det är jag. Det är var du tvungen att titta ner? Ja, det är jag. Jag. Ja. Vi har fått en brevlåda här och har Awesome Corgi meddelat. Ja, precis. Våran granne, han bor faktiskt rakt över gatan där. Han är jättesöt. Här är runt här. Nu är det så här va, UFO, att du missade själva drakedödandet här. Ja, ja, jag vet. Jag var skittrött då. Det var ingen smidig process som jag säger. Nej, nu hörde det. När vi skulle gå in så spånade den här lilla plattformen då vid sidan av ön. Ja, det har jag varit med om också. En klassiker. Mm. Så hoppade vi alla in där såklart, ivriga som vi var. Och sen kom det ett skott från draken och så dog vi allihopa. Jag tror det bara var valpskott som klarade sig. Mm. Han klarar sig helt så att säga. Ja, han kör säkert creative. Så, bara... så nu, i och med det så försvann alltså en hel hela min rustning och alla mina tools. Och det tog flera timmar att göra de sakerna. Oh bay. Så, oh! Wow. Laggy corrigy. Jag trodde han kastade en enderpearl typ 5 yards. Fick cooked flesh fick vi. Ja. Nice! Det ska vi äta på sen. Tack! Gött! Så att jag tror att det blir en liten bygga verktygsavsnitt idag. Men du Figgen, har du inga egna diamanter? Jo. Ja, du har redan byggt en grej. Jaha. Vill ni låna lite år som mig? Jag körde iron på allt mitt. Jag har 13 diamanter. Kommer ni ihåg vad de här heter? Kommer du ihåg, vad har du för det för någonting? Extended. Skulle du kunna göra en sån rustning till mig ifall vi har iron ingots här i så det räcker? Det kan vi göra. Extender var det. Ja. Lillen, ska du ha diamonds också eller? Kalla mig inte Lillen. Vill du ha hela rustningen? Ja. Ja, okej. Nej, diamanter har jag du. Men ja. Lite iron ingots tror jag vi behöver, annars räcker det inte. Baxer! Så här. Tjoff. Tjoff. Jag sa att jag hade det. Okej, jag tar dem då. Mm. Du, jag fick en ingot. Fixa. Ja, det var det jag hade använt till mig själv. Skor. Och så en liten chestplate som jag tror det blir precis att det räcker. Nej! Har vi två hjärnor att kasta på min kropp? Jag har en hjärna att kasta på min kropp. Vi har ett hjärna alltså. Ja. Annars går jag hem till mig bara och plockar upp lite. Ett stycke iron ingot har vi kvar. Ja. Då... Fan vad lite, det är nästan som man borde mina lite, fick en. I go. Ja. Vart kan man mina då? Ja. Jag brukar bara springa ut i skogen och bara gräva mig rakt ner. Minecraft. Jag tror det är vad du vill. Det var roligt sagt. Du är en rolig spelare, Whippet. Rolig. Ja, hoppas det blir som dig när jag blir stor. Och vad fan händer? Lag. Så får man inte göra. Iberlag var det. Oj. Jag behövde en till. Just ni hade ju en. Jag tänkte att jag skulle ha en. Vad fan? Jävla rubberband. Jaha, du menar att det laggar på riktigt? Ah! Ja! Ja, okay. Jag kastas tillbaka till den. Det är huset, Figgen, som står här. Det stora huset som ser ut som en lepsyl. Ja. Vems är det? Är det Birken? Birken, ja. Det var någon som sa att det såg ut som ett hus ifrån någon serie eller någonting. Ja, det är från... jag tror det är Phineas and Ferb. Tackar. Vad är det för någonting? Det är någon tecknad serie med två idioter, som vanligt. Okej. Jag tror det är en Disney-serie. Och då, jag tror, idioter. Ja, det är från en tecknad serie och sen ska det vara ett ondskefullt slott i alla fall. Jaha. För det var någon som skrev i kommentarerna, bara, vem är det som har huset från bla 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 bla? Mm. Och då antog jag att det var en serie liksom. Precis. Ja, men det är stämmer. Stämmer perfektus. Ja, sås. Erectus. Nice. Men då hade jag inget järn alls kvar. Nej. Det blir inga tools för mig i detta avsnittet. Nej, men ska jag fixa det åt eller? Du fick ju en massa diamonds. Ja, men det räcker ju inte. Man måste ha 1, 2, 3, 4. En pickaxe och en spade kan du börja med. 8, 9, 10, 11. Och 12, 13. 15 ingots behöver man för att kunna göra sina tools. Och det är borträknat hoen. 15 ingots järn ska du ha då. Yes. Men då ska det extended hoe också. Nej, men det är så att man kan ha det. Okay. Du, det finns en pancake cake i den här modden. En pancakes cake. Och jädra var det laggar nu alltså. Ja. Jag skulle vilja fälla ut min fallskärm eller den här seglingsgrejen. Oj, nu kommer jag tillbaka någonstans. Men hur laggar ni? För jag laggar absolut ingenting. Jag vet inte. Jag kommer tillbaka ibland till stället jag stod på nyss.
Och sen kan men om du tar av dig de gummibandsbyxorna så borde du inte dra. I fiken! Hej! Vart är du, Whippet, din gamla kanalje? Jag är runt hörnet. Ja, det var du. Nej, det var Figge jag såg. Ja, det var andra hörnet. Jag är vid mitt slott. Där stod det. Slott. Här får du din gamla knösus. Tack så mycket, tack så mycket. Ser de här rustningarna ut exakt likadant som en vanlig järnurrustning? Nej. Som att det är något brunt på dem. Ja, de är lite mörkare. Ja, och sen har den någon sån grej nere vid hakan också. Så här, ja, precis. Den är inte coolare hjälm. Och sen... har man knän också. Okay. Man har knän, okej. Okay. Och lite prickig på ryggen också, men annars är det likadant. Det fick jag med ett svärd. De håller ju längre, så det är nice. Ha, har Figge varit i farmspån nere i hans Reimdahls hus? Nej. Farmspån? Va? Have you never been in his house? No. Okej. Okay. We will show you. Okej. Okay. Du har varit där, David? Farmspån? Nej, men i spånen där nere, hos han Reimdahl. Nej, det tror men jag inte. Men hur har ni fått alla levlar då? Jag är ute och slåss och jag gräver och jag håller på. Vi skulle fixa kvarts åt er, sa ni också. Just det, men ja. Precis, vågar vi oss till... Ja! Ja, om ni inte laggar som man ramlar ner i lava så är det lugnt. Alltså, ja. Så att, för att hangliden funkar ju inte. Nej, men då sticker vi dit då, för jag behöver levlar och jag behöver kvarts. Ah, ja, så när det inte funkar, då sticker vi dit. Okej. Okay. Ja, vi drar. Jag menar det tvärtom. Ska vi se, ska jag bara hem med någon sorts mat? Har jag ingen mat, Bosse? Nej, det var jättedåligt. Har du inte heller någon mat? Bosse. Nej, jag har ett bröd och två kött. Men... UFO! Ja, ni menar så! Kolla hemma hos mig om jag har potatisar på grillning i någon av... ugnarna där, jag tror jag har... Är det ditt första monster du dödar? Nej, det tror jag inte. Nej, det kan det inte vara. Och jag hade en så riktigt bra pilbåge som sprängdes när man sköt också. Du menar pilarna och inte pilbågen? Ja, sluta nu. Du fattar vad jag menar? Ja, jag var tvungen att nämna så. Det är klart ordmärka. Att du är tvungen. Du är alltid tvungen. Oj, jäklar! Det var någon som flög förbi där. Oj, nu är jag uppe i... Ah! Skelett! Price! Jag vet inte vart du får bo. Ja, men du är dålig. Oh. Han bor ju här borta, det såg vi. Vi var ju hemma och han hälsade på toaletten. Kommer du väl ihåg? Ja, jo, men minnet är bra men kort. Är det du som flyger där? Ja, jag försöker i alla fall. Jag fick på tre hjärtan kvar. Men du är hemma hos dig nu, va? Ja, nu är jag hemma hos mig. Jag tittar i mina ungbar. Men den här kofarmen, här är den allmänt tjosan, eller? Just det, det är allmänt tjosan. Här har du lite potatis. Potatisar. Och sen ska vi hämta till Figgen, det har jag på mig. Så att... jag dödar lite kött så länge. Ja, okej. Okay. Och slakta lite, okej. Okay. Vill du ha potatisar? Som bor här? Här bor Stamsite. Och här? Ja, där är Stamsite. Och jag tror att det kan vara... Aitacos. Aitacos som bor här. Jo, men det tror jag är. Hon har en julgran. Okej. Okay. Det var fint. Jo, men jag tror det. En pappersvägg. Är inne i hans hus här. Paper wall. Ja, just det, exakt. De var ganska fräna de här. Oj, men du! Mm. Man kan carpenta sängen. Jajamän! Shit, vad cool den var. Så kan man sätta i olika texturer och sen... hålla på. Den där är fin. Så fint! Det var nice. Kan man sitta tre personer då inte? Ja, det kan man. Figgen, har du gått dött? Nej. Men matar kossor. Är du inte klar än? Nej, det är tog. Men inte ja, du matar kossorna. Ja. Ja, jag har inte dött alla kossorna utan nej, oj, vänta nu. Vad hände här inne? Här bor Jyrgas. Nej, här är bordet upp och ner vänt får kan jag säga. Ja, okej, han har döpt om det till Jeb. Då blir de upp och ner. Nej. Är det en Easter? Ja, det är Easter egg. Shit. Det finns ju vanilla också. Coolt, det hade jag ingen aning om. Det var inte har jag inte spelat så mycket vanilla så. Och döper akta den till Dinnerbone här. Akta dig nu. Dinnerbone gör väl att... vad heter sån det? Sån hade jag. But it's gone now. Vad sa du? Dinnerbone så blir det en middag eller vad? Då blir det blinkan du får va? Ja, så stämmer det. Så stämmer det. Men vad händer ifall man döper det till typ... vad heter han då? Notch, just det. Ingenting, jag vet. Nej. Det var sånt som lades in när Dinnerbone
Jaha, kodade grejerna. Mm. Ja. Men vem är det som är äldst i gänget där? Jag har ingen, absolut ingen aning. Äldst åldersmässigt eller? Nej, men alltså den som, förutom Notch då, som drog igång det. Vem kom med på? Jeppe är nummer två. Okej. Okay. Vill du ha mat, Figgen, eller ska du ja, tack. Steka dit? Här får du då. Kanske en tydlig steka. Oj. Okej. Okay. Sig hej. Oj! Nu höll du på att säga något konstigt. Ja, sig hej. Sig hej, ja. Mm. Hej, alltså brottstyskan. Ja, precis. Det var hajen och inte... Annat. Det var en haj som för övrigt tuggade på en liten internetledning, läste jag häromdagen idag. Okay. På en Googles internetledning. Vad är det här för ful ledning här? En internetledning som... Ja, det måste det vara. Det är en fiberledning. Det var ganska coolt faktiskt. Ja. Och så ramlar man inte ner i hörnorna utan man... Jo, här är den. Inventory binder, den var snurrar. Och så skiftar man ner. Ja. Jaha, ja. Nej, vad fan, har de bytat plats nu? Nej, längre ner. Sluta förstöra i min källare. Okej. I min källare. Och så här kan man sätta på. Fast nu tror jag wireless. Okej. Okay. Nu är den på i alla fall. Och här kommer då mobsen ner. Okej. Okay. Det här är något nytt för mig. Det vet jag inte vad de har gjort. En tank. Ja, den samlar XP. Men hur får man ut XP då? Man ska kunna högerklicka eller köra in med advanced. Vet du det? Advanced Enchantment Table. Jo, men det står ett Advanced Enchantment Table på ovansidan här uppe. Aha! Det känns inte som att de sitter ihop på något sätt. Nej. Så snabbt upp är den. Jag vet inte vad det är som suger in din hopper här. Det är något litet rör som suger in din hopper. Oj, nu släppte jag ut. Vet ni vad Enchanten Unstable gör för något? Jo! Det vet jag det sen förr, att den fanns på ingots som man kunde tillverka. Då sprängdes ingotten. När man skulle krafta med den. Okej. Okay, så man hade en viss tid på sig att krafta. Vi hade det på monsterpacket. Mm. Men jag vet inte vad en enchantment på den skulle göra i så fall. Jag ska ta med den här bågen här faktiskt. Because why not? Power 1 av den. Kommer det mobba det här? Ska man slå dem eller? Ja, kan man göra. Och så ramlar då... Så kommer XP till tanken. Jajamän. Men då stänger du av den här skiten då? Ja, det gör det. Här har varit sorteringssystem. Nej, här var det jobbigt. Oj. Jag gillar inte så här avancerade grejer. Ja, då skiter vi dem. Då går vi till The Nether. Mm. Woo. Det var jag som skötade. Ingen fara, fick jag inte bli. Ja, jag är lugn. Oj, här uppe är ett huvud som flyger runt. Ja, precis, i lådan. Wow, udda. Hemsa, jag gillar inte det just. It's a scary house. It's very scary. Gary. Scary, Gary! Oh, såg du den pilen eller? Aj, aj! Men vad gör ni, pojkar? Jag satte den i Valpskotts huvud här. Okej. Okay. Det är bara hans staty alltså, såklart. Ja! Ska spränga han? Nej, okej. Okay. Det är okej. Okay. Nu ska vi se, nu har de satt upp en skylt här. Shit, vad du laggar idag. Akta rygg, akta rygg! Du kan akta. Ah, ja. Okay. Hyxa! Whippet svärmor heter den faktiskt. Nej, Figgens mor heter den. Så, nu är jag på väg in. Ja. Om det går. Yes, det är ingen fara. Jag kom in nu utan problem. Oh, som hon sa. Oh, det rycker det. Nu är det bra igen. Är det mörkt här idag eller är det bara jag som... Eller är du glad att se mig? om inte... Moody är ju brightnessen. När den uppdaterar så blir det valpskott settings. Men klå! Nu vart det lite trevligare. Vart har jag inte varit? Jag har varit åt alla håll i stort sett. Så det är bara välja vart ni vill dra. Jag har faktiskt varit åt alla håll också. Långt åt alla håll också. Ska vi dra norrut eller? Har du sett den där fästningen som är till väster eller? Ska vi se. Västerut! Är den långt? Den är minus... Ja, du ser den. Minus 350. Ja, precis. 200. Den är mega biffig. Yes. Och sen är det över lava också, så det är nice. Yes. Dit går vi inte. Nej, så har en massa fästningar däråt också. Ja, där du. Oh! Står du... Nej, jag tycker vi bara går åt ett håll där man kan gå. För jag har ingen hängläder, så jag kan liksom inte hoppa. Slicka på ditt svärd. Ja, det kan du få göra. Det tycker du är trevligt. Ja. Slå mig själv i skrotum här. Ja. Tycker vi...
Jag tycker vi går... Oh, gud vad jag går långsamt på den här sanden. Det är soul sand. Inte slå grisar nu. Nej, det blir riktigt otrevligt. Aj, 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 aj. Vad har du för någon nyxa egentligen? Det här är high-end sword. Wow. Jag har en chanter så att jag slänger upp de 5 block i luften när jag slår på dem. Coolt. Vad elak. Ganska värdelöst egentligen. Hey, hey. Men lite speciellt är det. Hur kom ena halvan av noobsen in? Hej på dig, Freddy. Aj, aj, aj. Det var inte jag, det var inte jag, det var inte jag, det var inte jag, det var inte jag. Han ska få en prutt. Okej. Okay. Nice. Jag bara lite kör XP. Gör det. Vart tog Whippet vagen? Jag gick upp ett hål. Ah, ja, det är mitt hål, tror jag. Jaha, det är ditt hål. Ursäkta. Yes. Nej, det var inte alls det. Det är du som har grävt det här. För jag gjorde ett liknande förut. Nej, nej, jag har inte grävt. Jag gick upp i ett hål, sa jag. Det var ett hobbit-hål som redan var byggt. Okej, okay, akta dig för lava bara. Nu kommer det spindlar. Oh, jävlar i min gosse. Vilken stor spindel. Ja, han är äcklig. Han vidrar. Hemsk. Hemsk spindel. Han vidrar mig i strumpan. I strumpan, okej. Okay. Ja. Här... Ja, det gör han på mig med, varför det? Jag vet inte om jag vågar hoppa ut över lava och sådär nu. När det är så laggigt med yxan. Nej, yxan? Yxan tog jag fram när jag skulle hugga den här. Jag menar såklart swingling hanglidern. Swingling-i-lingi. Om. Nej, jag tror att... Jag bara gräver ett hål. Ja. Du ska gräva ett hål, ja. Ja, du. Det är hans sätt att leta efter lava på. Eller... Ja. Nej, men du. Vad är det? Ja, det är nog ganska... det är nog ganska tömt på kvarts, kan jag tänka mig, runt. Ja, det kan jag faktiskt tänka mig. I alla fall iskvarts. Det var därför jag tänkte att jag grävde på. Ja. Det tänkte du, ja. Men om man håller sig... Ja, lycka till med lavan fast den fick en. Men om man... nu är det lagg. Ska jag skjuta pil, men det gick inte. För att jag inte har någon pil. Jag är dum i huvudet. Ja, här har du... Varför har du inte ens shotat Infinity på din bord? Ja, vad dum jag. Tack så mycket. Det ska jag göra sen såklart. Akta! Jaha. Jag brukar ta bort de här kisterna för man öppnar dem och tror att det är grejer i dem. Nej, nu har du framkallat monstret igen. Ja. Wee! Fan, jag har blivit så grym med den pågen. Eller pågen. Pågen! Okay. Vi går bara ner här och kikar läget. Ja. Det var väldigt lite kvarts här, måste jag säga. Mm. Undrar varför. Ja, precis. Det är väl lite taket där. Jag ser kvarts. Du ser ljuset. Ser du kvarts här? Ja, vi måste över på andra sidan. Ja. Ja, där. Nej, men du ska inte in där i väggen där. vet du vilken risky business det är, eller? Ja, jag gillar risky business. Nej, du har ingen hangglider, nej. Wow. Oj, syschan. Fågel. Exakt, UFO kan. Är det en fågel? Nej, det är en syscha. Ja. Hysch. Hyschan. Hyschan. Ja, här har det varit någon i alla fall, för det är facklor här. Okej. Okay. Och nu har det varit någon till här, för jag är här också. Ja, och nu har jag också varit här tydligen. Mm. Fast jag tyckte inte om det. Ja, nej, men... ska vi säga så då, grabbs i grabbsar, så kommer vi in... så ses vi på mera nästa gång. Glöm nu inte att kolla in UFOs. Han har faktiskt gjort en helt egen kanal. Jag har börjat om från start! Från scratch. Nu har du faktiskt haft den här kanalen ett bra tag utan att ha använt den. Ja, det har jag. Men... jag har samlat ihop subscribers i alla fall. För att de vill se mig. De vill se mig, hör mig, jag finns. Ja, exakt. Säg att jag är rolig. Se mig. ja. Och det är precis som ditt namn, UFO SXM på YouTube. Ja, precis. Och de här grabbarna hittar ni på Figwhip. Mm. Och hittar man då inte dig, för att det här har jag fått märka de senaste dagarna när jag har läst på era kommentarer, så har det stått, vi hittar det inte. Inte på YouTube, utan det har varit i någon video på Duel The Gaming, tror jag. Vad fan? Så, vi hittar er inte, för de söker på er, men det är för att ni inte har, de har ju inte varit aktiva, så att de har ju inte hunnit lägga upp speciellt mycket saker på YouTube än. Så söker man på ert kanalnamn, som ju bara, du vet, uppe i YouTube-fältet, så är det inte säkert att man hittar det. Jo, men söker man på UFO 16 så kommer kanalen fram.
Ja, okej. Okay. För att din har varit med mycket, mycket mer än vad Softies har varit. Jaha, för den kommer inte fram. Nej, jag vet inte om den gör det nu, för nu har han ju fått x antal tusen visningar. Mm. Men i början så sökte man på Softies FFS, då fanns inte den kan, eller liksom den kom inte fram. Ja, just det. Man var tvungen att skriva YouTube/ Softies FFS. I see! Så, men vill ni se vad de här grabbarna hittar på, så kan ni kika vidare på Figwhip. Och det kommer nog inte något avsnitt, något mer när de gräver i Nedder här, tror jag inte. Det får de spela in själva. Ja. Alltså det kommer inte på min kanal, men det kommer på deras såklart. Ja, absolut. Ja. No. Så ses vi i nästa avsnitt. Ja, lava! Oh. Tumma upp för lava, så ses vi sen. Hej då, hejdå! Hej, hej! Oh, herregud, vad roligt det var att du kollade på mig och Figgen och Whippet när vi spelade Majra. Och vi hängde i Nedder och hade så kul. Och Figgen nästan dog av lavan. Kom in på kanalen senare så får du se på mer videos. Hej då!